Och ni alla som finns här på arenan, nu tar vi och ger dem en fruktansvärd applåd av seriesegern som har tillsammans idag. Kan ni gå till division 3? Det är många år sedan sist. Och ni fortsätter att applådera, för det är fantastiskt att dessa unga killar har återkommit i år. Det har varit en lysande säsong. Men alla har faktiskt blivit många procent bättre allihop. Grattis grabbar! Vi gratulerar från alla rogna fotbollssupportrar i Skärgården att ni nu får gå upp i trean. Och vi hoppas att det ska bli en bra säsong nästa år också. Grattis, grattis, grattis! Ge mig rätt så här. Grabbar, vi tar på oss. Behåll kläderna så tar vi med oss det på jorden. Ta med det på IP. Grabbar, ta med. Jocke! Hej! Ja, Patrik, Patrik. Vi börjar den här resan vid jul i fjol. Det var upp och det var det ner. Men sen har det varit mest upp. Det är så jävla härligt. Tack för att ni har gjort en sån fantastisk insats och vunnit serien. Det kan aldrig någon ta från oss. Någonsin. And now translate. Kvällen är sen. Nisse brukar sluta bara badtunneln vid cirka 5:30. Vi ska inte gå ut på de här ikväll. Det är givet. Gubbar, nu lyfter vi taket. Sanningsklubben är väldigt populär när det gäller spelbågarna vatten. Vi jobbar och vi gror och håller oss i stor. Och efter så vi är som bara attar. För vi är grabbar med choklad i. Grabbar som är något att ta i. Klädda ut i gul och svart trikå. Lirar köparna från SIK. Kämparna med hår på brösten. Och en särskild klang i rösten. Ja, nu är det med höjs i pippen då. Hela med då! För de gul och svarta sömningskämpa. Bättre och bättre då för då. Bättre och bättre då för då. Så väl i kedjan som försvaret. Tar vi matcherna på rena allvaret. Om någon tvekar att gå på så stavar vi som så. Ett fyrfaldigt i en sandwich i kolde trea, hit!